politiska manifestet. 15. Vi lever och verkar för det här. 1. För att vi måste. Det här är enda levnadssättet som vi känner till. 2. För att allting börjar och slutar med änden. Moder jord. Änden är grunden till allt. Änden är både frågan och svaret. Inget definierar oss bättre än hon. Vår egen överlevnad är beroende av henne. Det är vårt ansvar att skydda, respektera och ta hand om våra moder så att vi och alla generationer som kommer efter oss kan leva i enighet med henne, återförenade. 3. För att vi har den ärvda rätten till självbestämmelse och frihet i vårt land. Utan denna rätt blir vi lidande. Det är dags för vårt folk att börja leva istället för att överleva. Vi vill leva, inte döda. 4. För att vårt modersmål speglar vår livssyn och det är en oumbärlig del av vår identitet. Genom att bevaka och utveckla våra modersmål bevara och utvecklar vi även oss själva och våra identiteter. Försvagat språk underminerar möjlighet till kommunikation. Idag är det samiska språket hotet. Därför kräver vi att alla samiska språk ges de resurser och den respekt som behövs för att de ska kunna bevaras och utvecklas. När ett språk dör är det tecken att också natur, växter och djur försvinner. Det hänger ihop. Vi kräver skydd för våran änna. Våra marker, vår kultur och alla de samiska språken så att även vi får möjligheten att utvecklas så som alla andra folkgrupper också borde ges möjlighet att utvecklas. 5. För att vi har tappat försvingringen, förankringen om moder jord. På grund av detta känner vi oss maktlösa. När vi återförenas med henne undviker vi självdestruktivitet och låter kärleken till livet få oss att agera. Att kunna bevara och utveckla livet är makt. Vi behöver återförenas med henne, jorden. Människor överallt i världen borde tänka igenom sitt förhållande till naturen. Man kan inte vinna frihet i livet förrän man ges frihet att leva. Inte heller når man friheten i döden förrän man ges friheten att dö. 6. För att icke-existerande folk inte garanteras några rättigheter och vi inte längre vill bli förbisedda. Vi vill bli respekterade som urfolk även av Sveriges och Finlands regeringar. Därför kräver vi att Sverige och Finland reserverar ILO 169 och implementerar Förenta Nationens urfolksdeklaration. Respektera urfolks rätt till existens och självbestämmelse. Exploatörer och dess understödjande ska veta att deras skamfulla handlingar inte kommer att passeras i tystnad. 7. För att vi menar att utan protester blir det ingen förändring. Vi har alla makt att agera och förändra situationen redan idag. Det här är ett upprop för samling, mobilisering, handling, revolution och avkolonisering. Det är dags för frigörelse. 8. För att vår förbindelse till våra marken ska föras vidare till våra barn. I ljuset av ännan, vår jords historia, är detta den grundläggande följsordningen. Vi agerar för frihet, rättvisa och en bättre framtid. Detta är mänskliga rättigheter. 9. Våra röster följs av vågorna av ekon. Låt mod föda nytt mod. Jokkmokk, Sápmi, underskrivet av Anders Sunna, Jenny Laihti, Nila Solberg, Mats Macke, Maxida Märek och Mimmi Märek. Tack så jättemycket. Fantastiskt. Ja. Oerhört viktigt, oerhört tackigt och oerhört sorgligt. Tack så jättemycket. Yeah.
Det här är en sorgehandling. Never shut up my native!